Ett lugn fanns över stugan. En gemenskap av glädje och hopp. Glada dagar, helt utan orosmoln. Men ondskans ansikte var på väg att avslöjas. Ondskan var på väg, ondskan hade vaknat. Kommer de överleva eller gå under? His body would obey every mission that he was given. Soulless, it feels like I'm soulless, like a war. Var det en dröm eller var det verklighet? Medaljongens våld är inget som det till synes var. Never mind if they are dear to me or not. From the evil within.